God morgon. Jag har precis öppnat, eller nyligen öppnat en cirkel. Och idag ska vi fixa lite här hemma för att de kommer att riva lite mer på måndag. Så jag tänkte visa hur jag gör. Ni kommer inte höra så mycket, men ni kommer se hur jag gör för att liksom, jag vill samarbeta med lägenheten så att det går bra. Liksom. Så det är det jag ska göra nu. Jag ska bjuda in lägenheten till att samarbeta med mig och min sambo under dagen. Häng med. Sorry för jobbövningen där. Jag tänkte ta loss telefonen som jag filmar med. Men det gick inte så bra. Så jag fick ta loss hela min gorillaarm som jag sitter på. Som jag hade hängt på en möbel. Så där kan vi se ut. Och vad som hände, det var att jag då hälsade huset. Hälsade lägenheten. Berättade vad jag vill göra idag och bjöd in den i processen. Och huset blev jätteglad att det här görs och så. Och jag visade vad vi ville göra med liksom, alltså visualiseringar. Och
så frågade jag, finns det någonting vi kan göra i gengäld för att få det här samarbetet idag? Och då fick jag bara ett svar av att allting går precis som det ska. Och att det är det här huset vill. Liksom en känsla av kärlek och glädje. Och liksom bara, äntligen, typ den känslan. Så det kommer nog gå bra det här, tror jag, idag. Det är liksom ett steg i taget. Vi har ju då en vattenskada som tre lägenheter delar på. Och den korta versionen av det läge som är nu, det är att vissa delar är torrt, till exempel köket. Det ligger en värmematta på golvet på betongen som ska torka. De måste riva lite mer av golvet för att det finns lite mer sand mellan golvplattorna och betongen som är fuktig. Då måste de riva det. Och så då behöver vi flytta på grejer, vi behöver packa och vi behöver samarbeta med huset och med varandra. Och då bjuder jag in liksom, till den processen. Och jag tycker att alltså, det här är ett sätt för mig att leva schamanskt. Eller något som är som lever schamanskt på. Alltså det kommer naturligt för mig i schamanismen att liksom allting har en ande, allting har men allting har en ande, allting har en essens som man kan liksom samarbeta med, bjuda in som man och flödet liksom, och bilda flöde tillsammans. Så vi pratar ofta om inom schamanismen att både växter och stenar och maskiner går att bjuda in och att de har ande och man kan kommunicera med dem och sådär. Det gäller även hus. Jag gick igenom KonMari-metoden för flera år sedan, även om det inte syns idag. Men och Marie Kondo, hon är också lite schaman, liksom animistisk lagd. Hon bjuder också in huset och lägenheten i processen när man börjar. Och jag tycker det är så himla fint att göra det. Så jag ville visa att jag gör det och hur jag gör det. Och det är väldigt enkelt. Det är liksom bara att öppna en cirkel. Och idag på morgonen när jag öppnar cirkeln så öppnar jag inte bara en cirkel för min morgonritual. Utan jag öppnar en cirkel för hela dagen, för hela processen. Och så den är liksom öppen och jag kommer inte stänga den först ikväll. Och då är det här en del i liksom inuti cirkeln. Så det är så det ser ut. Så tack för att ni har tittat. Sett en liten bit av min vardag som jag inte har visat tidigare. Ja. Lägenheten. När den är som värst. Ta hand om er så ses vi imorgon igen. Tjingling.